välkomna till min examenskonsert. Så det första ni hörde, det var en improvisation på Nävelu. Ett traditionellt instrument i Sverige och Norge. Och det användes bland annat till att valla djur, alltså kor och även getter på fäbodarna. Man kunde signalisera mellan de olika sätrena till varandra med hjälp av den här. Och det var framförallt i slutet av 1800-talet. Och det som använde de här instrumenterna, det gjorde de oftast själva av näver som de skar från träden som var i närheten. Och så höll den kanske en dag och så nästa dag fick de göra en ny. Och efterhand så byttes de här ut till lite mer mindre och lättare instrument att använda. Bland annat kohorn i Sverige och buckehorn i Norge. Och mitt arbete handlar om hur folkmusiken och folkmusikinstrumenterna kan ha påverkat musiken till det moderna hornet, framförallt i Sverige. Och en som blev inspirerad av valmusik i en av sina kompositioner var Gunnar de Frumeri. Så nu ska jag spela första satsen av hans hornkonsert som blev skriven till och uruppförd av Ib Landskruto. Och innan jag spelar så vill jag berätta en kul historia om hur den blev skriven. Ib berättade för mig när jag tog lektion för honom för 3 år sedan om att när konserten skulle skrivas så ringde det Frumeri honom flera gånger, och i början var det som, ja, det blir bara horn och lite stråkar, det ska inte vara så stort. Så ringde han några månader senare och så sa han, du, vi får ha lite flöjt också, det är så fint med flöjt. Ja, det går bra, säger han. Så ringde han ytterligare en tid senare. Ja, vi får ha lite trumpeter också. Ja, det går fint det, sa Ib. Ja, det går så bra, så. Och slutresultatet är en hornkonsert med en gigantisk orkester med fullt brass, horn, harpa och celesta. Som Ib sa till mig, att det är viktigt att veta att det är harpa och celesta med, för de hörs inte. Och den versionen vi gör nu är ju i en pianotranskription som de Frumeri gjorde själv, som han också spelade med Ib. Så Patrik gör sitt bästa för att illustrera den gigantiska orkestern, och så försöker jag göra min version av Frumeri hornkonsert.
innan att näveluren användes i fäbodarna och till att valla djur. Men efterhand så försvann den och så tog kohornet över. Det här är inget kohorn. Det är ett granhorn, men det fungerar på samma sätt. Det är ett enkelt koniskt rör med tre hål. Och för det mesta så kan man spela upp till fem toner på det. Jag kan prova att visa. Visor som bygger på just de fem tonerna. Man kan få till lite fler toner. I loppet av mitt projekt så har jag experimenterat med att få fler toner och se om det går att spela mer på den. Plötsligt en oktav. Och då är det ganska mycket som går att spela. Bland annat Cantilena som är ett kort stycke skriven av Erland von Koch. Erland von Koch var inspirerad av folkmusik och sa att han blev mer och mer medveten om hur viktig melodin i sig är. Att det gärna ska vara okomplicerad harmonik och att melodin är det som bär. Och kantilenan går alltså att spela på det här granhornet.
Ska jag bara dricka lite vatten? Så nu har jag faktiskt kommit fram till det sista stycket på konserten. Och det är Lars-Erik Larssons concertino för horn och stråkar, eller piano i detta fallet. Och det är i mitt projekt så fokuserade jag på de svenska kompositörerna av hornmusik och folkmusik från Sverige framförallt, för att det inte skulle bli för stort. Och jag såg på om det fanns kopplingar mellan folkmusiken och musiken för valthorn. Just i Larssons fall så hittade jag inte en sån tydlig citat eller tydlig koppling. Men han var inspirerad av mycket. Han producerade mycket musik, både klassiskt, filmmusik, popmusik, schlager och en marsch som i Sverige hette Obligationsmarschen. Men i Norge finns i en lite omgjord version som ni nog hörde ganska mycket på måndagen, nämligen Norge rött, vitt och blått. Och en sån mångsidig kompositör har antagligen haft många influenser både från klassiskt, från folkmusik, från filmmusik och ja, folkmusik. Så det är väldigt fint att ha med det stycket också. Och med detta så vill jag tacka för att ni kom. Det kommer att ta en stund det här stycket att spela, men det är väldigt fint att få spela för i alla fall. Ja, concertino av Lars-Erik Larsson. Nu kör vi. Thank you.
Thank you.